Fredsbevarande styrkor som, du kall som de kallar det så att säga. Och de är, de är ju, har ju gått in kolonner redan. Hur skulle du beskriva de här ryska styrkorna som går in? Nej, men det är ju naturligtvis det är en kränkning av Ukrainas territoriella integritet. En invasion helt enkelt? Jag ska, ska jag definiera invasion. Ja, tack. Så, ja, låt mig återkomma till exakt definition av invasion. Så vi behöver definiera den semantiska definitionen. På frågan om är detta en invasion? Så är, så hur definierar man invasion? Svaret på detta är att detta är en tydlig aggression och ett brott mot folkrätten. Så kan vi definiera invasion vid annat tillfälle. Ja. Tack!